plugg efter plugget online. Jag ska kika lite grann på hur man gör om från blandad form till bråkform och tvärtom från bråkform till blandad form. Här är två stycken exempel. Här uppe står det så här. Det här är alltså blandad form. Det är både heltal och bråk där, va? Det står alltså tre hela och en femtedel. Tre hela pizzor och sen en femtedels pizza kan man tänka. Här nere står det 23 sjundedelar, alltså rent bråk. Här tänkte jag skulle göra om från blandad form till bråkform. Alltså, vi ska ha ett bråk här. Och det handlar om femtedelar. Vi har ju femtedelar, så vi ska ju även ha femtedelar här. Så frågan är, hur många femtedelar är alltså då egentligen tre hela och en femtedel? Då är frågan, hur många femtedelar är tre hela? Tre hela pizzor, om vi snackar så. En hel pizza, om man nu delar upp det i femtedelar, så måste det vara fem stycken femtedelar. Va? En hel är alltså fem femtedelar. Två hela måste vara 10 femtedelar. Och tre hela är 15 femtedelar. Och 15 delat med 5, det är ju 3, va? Det får ni också säga att 3 gånger 5 är 15. En liten genväg där, va? Men så hade vi den också. Får inte glömma den ettan. Så 15 femtedelar plus den här ettan blir ju 16 femtedelar. 3 hela och en femtedel är alltså samma sak som 16 femtedelar. Om vi går åt andra håll istället då. Och har ett bråk och så vill vi svara i blandad form. Alltså hur många hela och hur många delar det blir. I det här fallet så handlar det om sjundedelar. Så det kan jag skriva ut på en gång. Då är frågan, hur många hela och hur många sjundedelar motsvarar 23 sjundedelar? Och då tänker vi så här. Hur många hela sjuor? Hur många sjuor går i 23? Om man tänker multiplikationstabellen, va? 2 gånger 7 är 14, 3 gånger 7 är 21, 4 gånger 7 är 28, det blir för mycket, va? Så tre stycken sjuor, hela sjuor borde det väl vara där, va? Tre stycken sjuor, det är 21, vi hade 23, det är två stycken kvar, va? Alltså, tre hela och två sjundedelar är detsamma som 23 sjundedelar. Fiffigt!